Ja, det ska handla om stick och bett nu. Många är ju utomhus och i sommarstugan och då kanske de här elaka, ondskefulla krypen attackerar den. Mia Hjärts, välkommen hit. Du ska lära oss om det här. Ja, ja. Men, och till att börja med, hur kommer det sig att vi ens får den här reaktionen med det röda och det som kliar? Det är ju en bra fråga. Jo, men det handlar ju om att kroppen reagerar på det eventuella saliv eller gift som insekten sprutar in i huden. Och så blir det en lokal inflammation med klåda, rodnad, svullnad och ibland smärta. Ja. Och om man får ett bett, jag vet att vi pratade lite innan om det, ska man då klia? För det är ju det man vill göra. Eller ska man låta bli? Nej, man ska låta bli. Varför då? För det skapar en ond cirkel, en klådcirkel som man kallar det för. Alltså ju mer man kliar, desto mer besvär får man. För att man håller igång inflammationen i huden. Men det känns ju omöjligt. Min son fick ett myggbett på armen och har ju kliat så att det blev ett riktigt sår. Ja. Och det är 2,5 år. Hur ska man låta bli? Jo, men då finns det, man kan ju hemma faktiskt ha lite saker att hjälpa till med. Jag vet att vi har en liten lista till exempel. Ja, vi kollar på den direkt. Ska vi se ett tipslista här som du har satt ihop. Här ser vi den. Ja, precis. Ja, och det första är, ja, men precis. Det första är ju att det, beroende på vad det är för någonting då, som man stuckit. Men rengör området, se till att det inte finns något kvarvarande tagg eller del av fästing till exempel. Mm. Och det kan man ju göra med bara vanligt vatten till exempel. Och att kyla kan ha en väldigt bra effekt. Ja. Direkt bara på med ispack eller till exempel, det finns olika, många olika preparat, kylbalsam, kylspray. På apoteket. Receptfritt. Ja. Precis. Mm. Mm. Och sen så att försöka smärtlindra och klådstilla, och då finns det också olika preparat för smärtlindring, till exempel xylokain. Och så finns det till exempel hydrokortison som också kan vara lite smärtlindrande och klådstillande, som också är en salva. Sen där, om det är väldigt mycket besvär med klåda, och en del får ju många besvärande stick och en del får väldigt utbredda såna här nässelutslag, då finns det antihistamin. Alltså det är vanlig allergimedicin, samma som man tar vid pollenbesvär. Mm. Men det här husmorsknepet som mina föräldrar tog till när man var liten och gjorde ett kryss med nageln, ja. Funkar inte det? Jo, det kan funka också. Det handlar ju om att du skapar en... Men är det mer psykologiskt eller? Nej, men du skapar en smärtimpuls som liksom håller borta den klådan, ja, för en stund. Alltså det är inte bara en myt. Jag vet att jag gick på Tilde lite när hon sa det för några veckor sedan. Men då redde vi ut det i alla fall. Ja. Men nu snackar vi som att det är lite så här, ja men det är väl bara att ta på lite och det är ingen fara. Men när blir betten en hälsorisk? Ja, det är också en väldigt bra fråga. Myggbett och knott och bromsar brukar ju sällan ge väldigt allvarliga besvär. Utan det är ju till exempel om man får en kraftig allergisk reaktion vid framförallt kanske geting eller bistick. Mm. Och då är man överkänslig sen innan. Hur vet man det? Ja, men precis. Ibland är det så, eller ofta är det så att man kanske har en känslighet och kanske har allergier sen tidigare. Men det är också så att man kan få en allergisk reaktion utan att känna till det. Oftast behöver man ha blivit stungen några gånger innan. Är det där en farlig allergisk reaktion? Nej. Är det inte? Det där är en lokal reaktion. Och på tal om det ni ställde tidigare, är många som söker. Ja. Jo, men det här kan man söka akut för och bli väldigt orolig för. Ja. Det förstår man ju när man ser det där. Det ser ut som en stor böld. Det kan bli väldigt kraftiga reaktioner. Men just så här, det här är inte en sån allvarlig reaktion som kommer att på något vis vara skadligt för barnet oftast. Men hur vet man då när det är skadligt? Det är ju när du får en reaktion som påverkar hela kroppen. Att du får flera olika symptom. Till exempel, en vanlig reaktion är det här nässelutslaget som jag beskrev. Vet jag inte om vi har en bild på. Men det är ett väldigt kraftigt utslag på hela kroppen som kliar, små kvaddlar. Det där är en helt annan bild. Okay. Kan vi ta sen. Och den kan många bli väldigt oroliga för när barnet får. Men enbart en sån reaktion som sitter i några timmar, det brukar väldigt sällan bli allvarligt. Utan det är när det blir fler symptom som andningspåverkan eller hjärtat börjar rusa, man får blodtrycksfall, man blir väldigt allmänpåverkad. Mm. Vad ska man göra då först? Ska man ringa ambulans eller ska man ringa... Då ringer man ambulansen. Ja, det tycker jag. Man ska ringa sjukvården om man blir så påverkad direkt. Ja. Sen har man sån här antihistamin hemma, ursäkta, så kan det vara jättebra att ge det under tiden man väntar på ambulans. Men hellre ringa ambulansen och sätta sig orolig i bilen och köra för fort. Ja. Mm.
Ja, ska vi titta på den där bilden? Nu blev man ju nyfiken på vad det där var för någonting. Vad är det vi ser här? Ja, det där är ju en hudborrelia, en reaktion på ett fästingbett. Ja. Och det är ju inte så jättevanligt att man får borrelia efter stick från bett från fästing. Men det kan uppkomma en större rodnad som ter sig så här, som växer successivt. Ja. Och då kan man behöva behandla. Så du menar att den där, om man får ett sånt där typ av sår eller bett, då ska man passa på, då ska man åka eller kontakta sjukvården helt enkelt? Ja, det är ju inte urakut på något vis. Det kan man ju söka dagtid. Men du behöver få behandling? Man brukar säga reaktionen blir större än en 5 kronor, men då gäller det också att det är en sån här typ av bett. Bara en vanlig lokal svullnad får ju många och rodnad efter ett fästingbett, och det är ju inte hudborrelia. Nej, just det. Finns det någon del av kroppen som är känsligare för bett än andra? Jag skulle säga till exempel om du blir stucken av en geting eller bin, då är det ju väldigt viktigt att vara uppmärksam på om det kommer är i närheten av ansiktet eller på tungan. Då kan det bli riktigt farligt. Tänk med den här överkänsligheten, vi pratade om den innan. Går det att förebygga eller fånga upp det här, testa det innan på något sätt? Rent teoretiskt så kanske man kan göra det, men det är ingenting vi gör. Utan däremot är det väldigt viktigt att när man väl har blivit stucken och fått en väldigt kraftig allergisk reaktion, då behöver man utredas och då kan man ta prov och behandla. Vad synd, man vill gärna veta det innan. Mm. Ja, innan verkligen. Det händer. Mm. Men så till alla de föräldrar som sitter där ute och som ska ut till stranden och ha grillkvällen ikväll. Vad vill du säga till dem? Nej, men tänk på att sötsaker lockar till sig, framförallt getingar. Mm. Och även färgglada kläder. Försök att inte efterlikna en blomstäng som jag hade en vän som kollega som sa. Kolla på mackan innan jag äter den. Precis, och i burkar. Så att man, ja. Vi ska säga det också att ni tittare som vill chatta med Mia om bett och stick, så kommer vi dra igång en Facebook-chatt på Nyhetsmorgons Facebook-sida här alldeles efter det här inslaget. Så passa på att ställa era frågor där. Nyhetsmorgons Facebook-sida alltså. Tack så mycket Mia. Tack själv.